Då är vi igång. Åker runt lite grann med Perotta. In framför mål, trycker sig in mot mål och det är räddning av Lassinantti. Halvge walks. Skott kommer, returen ligger framför Lassinantti som räddar och pucken ligger fri och han får plocken på sig i andra läget. Larmi, Engsund. Honka har ett bra skott och det blir farligt. På Halvgevax, bena går hela tiden på nordamerikanen, Rieder. Jobbar sig in mot mål och så spelar han och en räddning av Lassinantti. Här är underbart spelat av Tobias Rieder när han siktar på Jaden Halvgevax som inte får en optimal träff och det ger Lassinantti chansen att rädda. Kinemin tar loss pucken, hittar upp till Perukta, räddning Larmi. Josefsson, Koivisto, Martin Lundberg och Lassinantti räddar en gång, två gånger. Vilken strålande period han gör Joel Lassinantti när Hugo Gustafsson får chansen att pucka på pucken. Rosén läste det där med rask själv pucken, rask jobbar sig framåt i planen, pucken kommer till Linko Petteri och Larmi får visa sin yppersta plockklass. Det är Gustafsson som matar, man byter man plats på backarna. Gustafsson skjuter, räddning från Larmi, returen ut. Fröberg letar och så kommer pucken in centralt istället och rensas undan på mållinjen av Hardy Hemmanaktell. Stor chans att göra 1-0 för Luleå i numerärt överläge. Joel Persson tappar pucken och Kinemin åker mot målet. Kinemin är mot Larmi. Kinemin skjuter, Larmi räddar! Ja, då har Larmi visat sin prestation. Här kommer det återigen. Connelly skjuter. Returen ut och pucken utanför. Nej, Larmi räddar den. Han gör ju en strålande räddning på returen. Ja, Tyrväinen. Kommer skott kanske från Schelin? Nej, det blir inte så i det här. Vad tar det vägen i mål? Visst är det 1-0 för Luleå? Det är Jonas Berglund som gör målet. Det där är bra gjort. Räddning Lassinantti. Och här kommer läget och Lassinantti räddar Koivisto. Stora chans till 1-1. Wow. Först Glenn Gustafsson, Jupiter, men den mäktiga chansen får Mikko Koivisto. Men Lassinantti. Mer från Lassinantti, mer från Bengtsson. Och till slut är det slut på matchen. Och det blir Luleå som vinner. Lassinantti håller nollan. Berglund höll vad han lovade. 1-0 till Luleå i måste-matchen